Och jag har faktiskt byggt en koja. Ja, inte i skogen. Utan här i Bullevumpa-studion. Av alla grejer som jag har här. Och det blir riktigt mysigt. Och nästan lite så här hemligt. Ja, det är bara att ta grejerna man har och lägga en liten filt över. Oh, alla får vara med här. Mysigt att bara vara här i min koja. Berätta historier för varann och skoja. Ibland mitt på dagen så passar det att stoja. Men här är min koja, bättre att vara lite loja. Titta! Åh, vad mysigt! Nassim, jag vill också vara med i din koja! Oja, kom hit, kraften. Soja. Alla får vara med mig och snacka goja. Även du och du och du, din gamla papegoja. Tjena papegojan. Har inte så mycket att bjuda på här i min koja. Förutom lite soja. Ja. Soja, soja, sås. Va? Ja, soja. Vill ha lite soja? Dricka soja. Soja, sojasås. Nej tack, jag tror det är bra. Här är min koja. Det kanske inte passar riktigt, men... Jag tar ett glas. Soja. Sås.